Så. Okej, vi är vid Grain. Vi ska ut. Vi har en potentiell utgång där. Jag går mer höger. Han är uppe på taket där nere. Ja, jag går upp på taket. Skrämma inte så snäll. Du som springer hos mig. Ja. Jag ska testa gå ut på taket och ta hans mosin. Ja, det var en SKS. Jag ska ändå ha den. Ja, jag... Ojsan. Det var inte så jag tänkte göra. Jag är nästan redo att bege mig. Jag är inte fullpackad, men... Jag är så bara... Checka de här ammolådorna. Steg. På marken. Tack. Ja, jag hoppar ner från taket nu. Thank you.
tomt. Det är nyheten. Han är nere. Han är inte ensam, han är inte ensam. Men han låg bara downed. Hans polare kommer nu. Ja, de är två stycken kvar. Rakt framför oss. Han är nere. En kvar. Andas in. Bort vid bussen. Bort vid stämmen. Bort vid bussen, alltså långt bort? Nej, mot mig. Där vi kommer ifrån. Jag såg rörelser här. Jag vet fan inte vad. Man ligger bakom bussen. Jag har ingen aning vad du menar. Mellan dig och mig eller bortåt? Nej, bortåt. Mot där vi kom ifrån. Jag såg att han sprang där. Just nu hittar jag inte. Nej. Skjut mot mig. Han är mot på din sida. Ja, han är här någonstans vid mig. Han ligger. Vad har han på sig? Ingenting av intresse. Jag med. Vi drar till extrakten. Japp. Tog du på den sista? Jag tror det är jag som dödade han där också, men jag har vad jag kan ta. Jag ska bara heala upp lite. Spelare bakom oss! Han gick och siktade på oss, så han vet om att vi var där. Denna är stängd.
Död skav. Rök. Bra runda. Jag tror vi lämnade mycket av värde på de tre killarna. 4 kills, 2 operators, 114 000.